Fantastiskt härligt väder idag här ute på min gård mellan Årsunda och Österfärnebo, närmare bestämt Bastfallet. För er som har vägarna förbi så brukar jag säga att det är öppet hus jämnt i princip. Men det är jätteskönt om ni förvarnar i och för sig, se om jag är hemma. Har precis för 14 dagar sedan handlat två jättefina spännande ettåriga hingstar från Björkbackens stuteri i Borlänge. BBS Washington och BBS Baloo. Baloo är en lite större för dagen och Washington är lite mindre och smäckrare. De har samma pappa, ny aven, Uptown Yankee, men han har redan hunnit lämnat årets E3-vinnare Unix Uni bland annat. Mammorna är också intressant stammade. Washington har syskon som har vunnit V75, medan Baloo har derbyvinnare från Norge i sitt mödene. Och de är precis på gång att köras in här. De kommer delas upp i 20 andelar i ett enkelt bolag heter det. Så det blir ingen moms, utan det kommer mangeras via LRF Konsult. Där andelarna kostar 5000 kronor styck. Och då är allt betalt och klart för 2016. Sen från januari 2017 så kostar det 1000 kronor per andel. Och då ingår i princip allt. Och jag tror väldigt mycket på de här hästarna. Kommer bland annat försöka vara med i Baby Race-serie inne på Gävle till våren, så de kan visas upp tidigt. Och är det någon av dem som är redo för tvåårsstart så kan det bli det. Men annars siktar vi på treårssäsongen, då det kommer vara så kallat pokalår med extra mycket prispengar. För er som vill ha en fin tävlingshäst så har jag 4-åriga Cadillac Karian. Han är ju uppfödd i Ockelbo, så att uppfödningen ska vara den allra bästa som finns. Cadillac har visat jättehög kapacitet hittills i livet, men även varit lite osäker. Men han har gått från dag ett hela tiden framåt, och det är en häst som jag har väldigt stora planer på. Jag tror att han kan vara en av de absolut bästa i mitt stall som 5- och 6-åring, och det är en häst som har potential att vara med på V75. Han är uppdelad i 20 andelar på ICKB. Och alla deras regler finns på ickb.se. Men för dagen finns det 10-tal andelar kvar i han. Och priset per andel kan vi ta till 3000 kronor. Ska inte dra i för mycket. Avancemang också då ute i tredje spår av nummer 9, Captain Maron Court. ...1500 meter och verkades på 1,18,4. Och vi går nu in i slutsvängen med nummer 4, Junior Magistrate, i ledningen. Gott gående, och här kommer de på bred front in på upploppet. Nu med cirka 150 meter kvar till målledningen, och det är nummer 4, alltjämt Junior Magistrate. Och ute i spåren också nummer 8, Cadillac Karian. Och det är ju såklart Cadillac Karian och Olle Alsén som sätter nosen först över linjen.
baby drove up in a brand new Cadillac. My baby drove up in a brand new Cadillac. And she ain't never ever coming back. I've been through.